Då ska jag lösa ut vilka de här talen är. Och Då ser jag här i ekvation nummer 2 att den kan genom att addera B på båda sidor. säga det att A är lika med 22 adderat med B. Så Då kan jag byta ut A mot 22 plus B i den första ekvationen. Så Då får jag 22 plus b då, plus B är lika med 150. Så två stycken B adderat med 22 är lika med 150. Så två stycken B är då detsamma som 128. Och så får jag att B är lika med 128 genom 2 som är 64. Så talet B är 64. Och vad är då talet A? Jo, talet A. Det är lika med 22 plus b som var 64. 60, 70, 80. Det här blir 86 då. Så svar. Det är båda talen är 64 och 86. Så där.